Yeah.
Więc na czarną twoja pokonka, Anders. Tak. En Yamaha 440 SS i nysnö. Vilken fart och fläkt. Ett underbart exempel. Ni ska bara höra hur den låter i Skåne. Jag vet en hemlighet. Någon som jag tycker om har gjort mig det. Kan inte hjälpa att du känner dig så här. Det är ingen refräng där. Det är min vers. Hur skulle det gå? Och den blick som jag fick gav mig allt. Tack ska du ha. Allt jag vill kan jag få tusenfalt. Och jag började att